Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här ganska sena Black Friday-halen. För det första så tog det väldigt lång tid för de här att komma och sen har jag försökt att ta det lite ledigt och lugnt. Och sen, om ni missade det, så har jag ju varit sjuk i 2 veckor. Så, ja, jag har inte gjort min Black Friday-hal. Jag har påse, efter kartong, efter kartong. Jag sa åt mig själv att jag inte skulle handla så mycket i år och det gjorde jag inte heller. Fast tydligen gjorde jag det, för jag har ingen ordning på mig. Så jag tänker att vi kör igång. Det här är min Black Friday haul. Glöm inte bort att jag jobbar med smink. Jag sminkar mig varje dag, ofta flera gånger om dagen med er. Hemma, som makeupartist, you name it. Så allt går inte åt, kan jag inte säga. Men alltså, jag vet att det är mycket. Det första som jag har köpt är påfyllning utav min Olaplex shampoo och balsam. Jag vet inte om ni får den här videon först eller Olaplex-recensionen, men det kommer en full recension på Olaplex shampoo balsamet. Och jag har köpt en ny, så ni kan ju gissa vad den recensionen kommer att säga. Men jag har ju alltså testat alla Olaplex produkter i 6 månader. Och ja, let's see what I see. Men där har ni i alla fall påfyllning. Sedan då, de här grejerna är köpta förresten från Look Fantastic. Och det är, de köpte jag från Look Fantastic, de var absolut billigast där på Black Friday. Jag köpte också den här, det här är från NARS. Det här är deras Afterglow Lip Balm Duo. För er som vet så har jag väldigt mycket problem, och för er som inte vet har jag väldigt mycket problem med eksem på läpparna framförallt. Och därför jag ofta har något så här lite nudigt, glossigt typ bara nu stilen. Och de här fick jag rekommendationen av någon av er som jag tyvärr inte kommer ihåg namnet på. I'm super sorry. Vi ska se, jag ska bara stoppa in skräpet. Det här är alltså 2 stycken minisar då, de ser ut så här med NARS-loggan på. Oh, och det är 2 stycken färgade läppbalsam. Och jag tänkte att jag testade ett sånt här liten duo-variant innan jag köper fullsizen. Men det är alltså lite färgade läppbalsam kan man väl ändå kalla det. Så jag är supertaggad på att testa dem. Det var en av de grejerna som jag fick mest så här. De borde du testa. När jag inte riktigt visste vad jag kan ha, för jag kan inte ha allting just nu. Det blir bättre när vintern liksom åker bort. Men it is what it is, de köpte i alla fall. Det anledningen till varför jag beställde från Look Fantastic var dock det här. Det här är från Laura Mercier och det är deras Magic Hour Face Illuminator Highlight Palette. Nej, Illuminator Palette. Och det är 4 stycken så här, och ni ska se hur fin den här är. Oh my god. Så jävdrans fin. Oj, oj, kolla va, kolla va. Kolla förpackningen. Åh, gud, kolla. Jag har inte rört några av de här grejerna. Det brukar jag sällan göra när jag innan jag haulade dem, men alltså wow. Jag är besatt av den här. Jag kunde inte köpa den. Det var enda anledningen till att jag beställde från Look Fantastic. Jag skulle inte beställa massa grejer, men jag älskar Look Fantastic. De har så jädrans bra reor och den här var så jävla fin och de även där var den här billigast då. Så jag köpte den här Laura Mercier och den är så fin. Ifrån Look Fantastic köpte jag också ifrån Too Faced deras Salted Caramel, Smells Like Salted Caramel Limited On The Fly Eyeshadow Palette. Och den här tänker jag att jag kommer att älska. Jag älskar varma skuggor och den här är så himla fin. Kolla bara. Kolla vad fin det är, som en liten plåtburk. Jag är ju annars inte världens biggest fan av Too Faced längre, men alltså kolla bara. Och den är som en magnetisk då. Kolla färgerna. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Perfekt ju. De ser helt fantastiska ut. 4 skimmer, 4 matta. Jag kan göra så mycket med den här. I absolutely love it. Och den var så himla billig. Jättefin. Åh gud. Jag börjar få tillbaka min doft igen efter att ha varit sjuk. Och den här luktade så himla gott. Salted caramel indeed. Vad köpte jag mer ifrån Look Fantastic? Nu ska jag bara se. Ska bara, den här köpte jag också ifrån Look Fantastic. Det här är ett litet kit. Det här är Fierce Fiesta Kit ifrån Sol de Janeiro. Och då är det nämligen så att priset för den här, jag ska öppna den här, jag vet inte varför paketet är så stort. För att produkterna är inte så stora. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Oh. Produkterna då, det är för att jag ville ha en full size utav Bam Bam Cream. Alltså den här är oj, oj, oj. Alltså den här är så populär och jag behöver verkligen inte en kroppskräm till. Åh. Oh. Kolla konsistensen bara. Det är som en åh, luktar som en solig jävla dröm. Jag älskar den här doften. Och anledningen till varför jag köpte just det här lilla kittet då med den här, det var för att man fick då doften. Och det här kostade lika mycket billigare då i och med rabatten på Black Friday, men själva kittet kostade lika mycket som krämen, så doften fick man då separat. Nu ska vi se.
Och fy fan vad gott. Oj, oj, oj. Så det är alltså Sol Cheirosa. Nej, oklart. Det är i alla fall doften då. Åh, oh, det kommer jag nysa. Jag gör alltid det med nya parfymer. Jag vet inte varför det är. Oh. Men shit, alltså jag är så taggad. Alltså den här ska tydligen vara så bra. Jag har bara testat en liten, liten burk. Så jag är så taggad på att ha den här direkt. Så jag ska köpa den här, eller... Jag har köpt den här. Jag ska ställa den här direkt vid mitt nattduksbord. Trots att jag har typ 10 krämer öppnade. I love it. Alltså, gud vad gott det kommer lukta. Jag ska smörja mig ikväll. Det köpte jag. Nästa saker nu köpte jag ifrån Lyko. Jag köpte Dermalogicas Intensive Moisture Cleanser. För er som har varit med ett tag så vet ni att det här är en av mina absoluta favoritrengöringar. Och jag slog på den stora trumman och köpte XXL-varianten. Det här är 300 ml. Och oh my god, jag har redan använt den här, jag bara lade in den i kartongen för att ni skulle få se härlighet, men jag älskar den här. Jag älskar att testa rengöringar, det är någonting som jag sällan har 2-3 gånger i rad. För att jag vill testa så mycket nya rengöringar och det är ändå en av de lättare grejerna som man kan testa ganska mycket. Utan att rubba hela hudbarriären och så, och jävlar vad gott det luktar här inne. Holy shit sis. Men, det här är en superklar favorit hos mig, jag testade den när den lanserades första gången. Då fick vi en standardflaska som kanske är ungefär halva den här. Ifrån Dermalogica när vi var på DC Expo 2018. Kan inte ha varit förra året. Ja, kanske. 18 eller 19, jag kommer faktiskt inte ihåg. Sen har jag haft 2 eller 3 stycken utan den storleken. Nu köpte jag Jumbojätten för att jag vet att jag älskar den här. Så den får flytta in i mitt badrumsskåp. Jag behöver en snäll andra stegsrengöring. Från Lyko köpte jag också någonting som kommer i en kommande video. Jag har inte börjat än. Jag ska börja. Det här är X-Lash Pro. Och det här är alltså ett... Franserum, jag har inte öppnat den än. Jag vet inte riktigt hur, ja, den är plomberad här, det är därför. Det här är alltså, enda skillnaden på X-Lash vanliga och Pro är att Pro är större. Och jag, så här ser den alltså ut, den kommer i en liten så här instruktionsbok. Och det här är alltså ett franserum. Och jag, den är silad också med plast, ser skitbra. Men jag ska göra en video tänkte jag, att jag testar det här i 3 månader kanske med check-ins typ på fransan och sånt. Men jag har inte börjat än, det kommer då alltså ta ett ganska lång tid när ni ser någonting om den här. Men superkul, det här är verkligen bara på eran fråga, eller om man ska säga, det är många av er som har velat att jag ska testa X-Lash. Så nu är det dags, jag har beställt en sån. Och jag tog som sagt Pro för att den skulle räcka längre. Så att jag slipper bara, oh, mitt i testen att jag inte köper det så kanske jag skippar och sånt, vet man är lat. Så jag beställde den. Och sist, men absolut inte minst, det här är en tom kartong för att jag har den bredvid mig. Det här är Revlons One Step Volumizer Power of a Dryer, Volume of a Styler. Ni vet att jag köpte en sån här, vad ska man säga, volumizer, alltså en varmlufts hårföns torkborste när jag var på Ullared. Jag har älskat den, men jag testade den här när en av mina kollegor kanske det var, skitsamma, det här, så här ser den alltså ut. Hade den med sig på, jo men det måste vara det, jag har inte träffat som, nej, det var min syster tror jag förresten som hade köpt en sån här, och vilken skillnad. För det första så gick det 10 miljoner gånger snabbare. Och den är ju as mycket större. Jag kan ta en sån här sektion, nu har jag lockat den så jag ska inte förstöra det, men en sektion och dra, och så bara snurra den så blir det som utblåst dröm. Om ni såg mig i Olaplex-videon, om ni nu har fått den, annars kommer den efter den här, eller någonstans snart, jag har ingen plan på det hela. Då kommer ni se hur jag använder den, eller pratar jag om den, eller gör ni det verkligen förresten, då ser ni hur mitt hår ser ut när jag använder den här. Vilken jävla skillnad, den här kan jag verkligen rekommendera. Jag älskar storleken, jag trodde att den skulle vara för stor för min nya korta frisyr, men I love it. Så himla bra och inte alls dyr. Så vill man ha en sån här så kommer man definitivt bra undan om man köper den här från Revlon. Så himla bra, jag vet att Hot Tools har en väldigt liknande. Och det var den jag hade tänkt beställa, sen såg jag att Revlon äntligen fanns i lager. Så då köpte jag den, I'm very happy. Så den sitter i här precis. Sen har jag här, nu ska vi se så att inte min adress står här någonstans. Sen har jag en kartong här ifrån Feel Unique. Och ifrån Feel Unique har jag beställt en hel del saker. Och enda anledningen till att jag beställer ifrån Feel Unique och inte Sephora i Sverige. Ska vi verkligen ha den här diskussionen om Sephora? Den kommer väl annars sen. Min order från Sephora. Jag både köpte i butik. För att Sephora hade ju Black Week då. Och beställde på nätet och när Sephora-paketet kom till Sverige, nej, till min dörr, det är Sverige,
Så var paketet tomt. Och Sephora har vägrat att ge tillbaka pengarna för det. Jag orkar inte ens gå in i det här. Jag har varit så arg på min Instagram. Och de säger bara att det är Schenkers fel. Men jag har köpt produkterna ifrån Sephora. Så det är deras fel. Och de bara, men paketet var fullt när vi skickade det. Ja, men det skiter jag i. Skitbitter har jag varit. Och sanningen är att jag kommer inte sluta beställa ifrån Sephora. Men det gjorde mig arg nog att jag inte ville beställa de här grejerna ifrån Sephora. Så jag beställde de här ifrån Feel Unique istället. Så det är jag har en hel stor Sephora på så här. Så det är inte så att jag har skött mig så. Men de här grejerna i alla fall beställde jag från Feel Unique. Först och främst så beställde jag ifrån Wishful. Som är Huda Beautys märke. Eller vad man ska säga. Hudvårdsmärke. Hennes rengöring. Och den här ska ju tydligen vara galet bra. Det här är clean, ett cleansing butter, alltså en första stegsrengöring. Och jag har inte testat den än, jag har inte plockat upp den i förpackningen. Jag är jätte orimligt taggad på denna. Älskar sorbet, min favorit är från Vanilla & Co. Ni har sett den förut, det är den här rosa. De är inte alls liksom lika feta som ett cleansing balm och jag gillar verkligen det. Men det här är liksom en sorbetformula som liksom, ja, sjunker av bra. Och sen köpte jag också ifrån Huda Beauty, köpte jag lite olika saker. Jag köpte deras Glow Coco Hydrating Mist efter att Kiki Norman från DC Beauty skrev fint om den här. Och jag fick höra att hela redaktionen slog som denna. Så jag ville absolut ha den. Den ska tydligen vara galet bra. Vi ska testa lite Huda Beauty här i en video. För att jag har köpt, nu ska vi se. Ifrån Huda Beauty köpte jag också deras senaste släpp. Eller en av deras senaste släpp. Och det är Water Jelly Hydrating Primer. Och jag älskar återfuktande primer så den ser as kul och härlig ut. Så jag tänkte det, jag gillar överlag Huda Beautys produkter förutom att de är väldigt väldigt parfymerade. Och så. Och med det sagt så har jag också köpt deras nya foundation. Och den här är faktiskt oparfumerad. Det var faktiskt det som fick mig att beställa den. Det här är Huda Beautys Faux Filter Skin Finish Foundation Stick. Och det här sticket då har jag beställt i färgen Cashew. Jag har haft deras vanliga foundation, eller vad man ska säga. Tidigare, som jag absolut avskyr för doften mest. Och då beställde jag den i samma färg. Och jag tror att den kommer att vara väldigt bra. Det är i alla fall Cashew. Så antingen gör vi bara en Instagram-video om ni vill se alla. Det är 140G för övrigt. Eller så säger ni till så gör jag gärna en Huda Beauty-video. Då kan vi testa primer, foundation och setting sprayet kanske. Tillsammans med lite andra mina favoriter från Huda Beauty kanske. Sedan så köpte jag två saker till. Det första var en elf-palett som inte har kommit till Sverige än, eller jag har i alla fall inte sett den i Sverige än. Det här är deras 18 Hit Wonders ifrån elf. Och den såg så jävla fin ut, den här var skitbillig också. Så jag blev astaggad och ville beställa den. Så det var alltså 18 Hit Wonders. Ombretto. Ja, den ser i alla fall skitfin ut. Skulle jag se den utan plasten kanske? Vi slänger ut den i plasten, jag hatar plast. Så himla fin i alla fall. Alltså kolla bara på den här Pops of Color här i mitten. Jag tror att jag verkligen kommer tycka om den här. Och ja, det kan väl vara kul med lite billigt elf på kanalen. Så den köpte jag också då. Och ja, okej. Nu ska vi se. Den här kartongen då slänger vi bort. Sedan fick jag ett prov på deras Coco Cabana Cream från Sol de Janeiro från Feel Unique. Det sista jag köpte är från Giorgio Armani och det är deras Neo Nude True to Skin Natural Glow Foundation. Och jag valde den här i färgen 3. Jag har ingen aning om hur det kommer bli, jag har inte öppnat den här, jag har inte tittat. Ska vi fuskkicka? Oh, jag tror att färgen blir bra faktiskt. Bara av att titta så här så tror jag att färgen blir bra faktiskt. Anledningen till varför jag köpte den här var ett. Jag tänkte att vi skulle göra ett fullt ansikte med Giorgio Armani snart. För att jag fick ju massa grejer här ifrån kalendern som jag har sparat. Jag tänkte att det kunde vara kul om vi gör en testavideo. Men framförallt, Angelica Nyqvist, hon... vi delade ju stuga, jag och bröttan, när vi var i Kiruna med This Beauty för några månader sedan. Notera att det var innan restriktionerna var som de var. Vi fyllde alla restriktioner som möjligtvis går. Och i alla fall jag och Angie då delade ju då. Och hon sa att det här var hennes absoluta favoritfoundation. Och jag har tänkt på den sedan dess. Så jag tänkte att jag slår till nu. De hade väldigt bra pris på den här. Den är så himla vacker. De hade så bra pris på den här. Jag tror jag bara betalade 20 euro. Det är 200 spänn liksom. Medans den, jag tror att den kostar säkert 500 spänn. Det brukar Giorgio Armani's foundations göra. Så den köpte jag. Och det var allting ifrån Feel Unique. Jag köpte faktiskt också, det var ju typ i närheten av det där Black Friday. Therese Lindgren släppte sin Mitt bästa år, en bullet journal för att må bättre. Det här är alltså en halvfärdig bullet journal.
Och jag tänkte att jag skulle visa den för att jag tycker att den är så himla himla fin. Det finns jättemycket i den här. Det är liksom då, vad ska man säga, det är både, man kan både måla, skriva, planera, listor, you name it. Jätte jätte kul och alltid kul att testa våran Tetsy Petsy. Ni vet ju att jag är lite kär i henne, eller mycket kär kanske man kan säga. Så den här har jag beställt, givetvis samma sekund som hon annonsade det. Och jag tror att det var typ på Black Friday. Jag har lite mer olika. Vi börjar väl med Sephora-påsen då. Det här är alltså några olika. Jag har handlat det här både i butik, beställt och varit och beställt. Eller alltså, en kompis har varit som jobbar precis vid Sephora. Och handlat det då som saknades ifrån min order, för jag ville ju fortfarande ha de grejerna. Det saknades fortfarande några saker som var ur lager och så mot vad jag beställde. But it is what it is. Först och främst så har jag beställt den här, eller den här köpte jag i butik. Det här är Youth to the People. Jag älskar ju oljerengöringar och den här är så jävla vacker, hörni. Det här är alltså en glasflaska. Eller är det en oljerengöring? Nej, jag vet inte om man kan kalla det förresten. Det är en superfood cleanser förresten. Jag ska inte säga att det är en oljerengöring. Jag har inte testat den. Den är i glas, den är vacker som fan. Och tydligen helt jävla galet bra. Hon är damen på Sephora som jag älskar. Jag var där. Det här är veckan innan Black Friday. Men jag fick 20% för att jag skulle slippa in och slåss på Black Friday. För att jag är ju lite kompis med dem på Sephora. Så de är så himla härliga där inne i alla fall. Jag älskar alla som jobbar i Sephora-butiken i Göteborg. Det är därför också som jag har så svårt att bojkotta, trots att det är problem med webbsidan. För jag kan ju veta själv då, jag jobbar ju på Body Shop som ni vet. Och älskar att jobba för Body Shop. Jag tycker att det är ett helt fantastiskt brand. Men webbsidan är ju inte så bra. Webbshoppen är ju verkligen inte så bra. Nu har de i och för sig byggt ut den, men och vi, ibland kommer in arga kunder som inte är nöjda med webbshoppen och jag förstår verkligen. Och därför ska jag ha lite svårt att hålla det emot Sephora-butiken för att jag tycker den är så bra. Och hon berättade i alla fall för mig att den här är alltid slutsåld för att folk är galna i den här. Så givetvis köpte jag den. På rekommendation utav min bebbe, Brown Felicia. Felicia pratade om den här också när vi var i Kiruna, hon var också med där. Och det här är alltså en, fan håller upp på sig hela tiden. Det här är en läppmask, jag älskar ju allting som har med läppar att göra. Det här är alltså Milk Makeups, jag vill veta exakt vad den heter. Melatonin Overnight Lip Mask. Och den här är ju bara goals. Alltså wow, det här, jag älskar att testa läppmasker. Så den här köpte jag bara för Brow Felicias rekommendation. De var flera stycken när vi var i Kiruna som rekommenderade den här. Men det var Felicia som satte i liksom spiken i kistan, så att säga. Den ska in rakt i badrummet. Sen var jag en sån här kund som ni vet faller i kassan. Jag köpte några små söta masker från Sephora som de hade nedsatt. Jag tror att de bara var nedsatta för att de hade så himla många i lager. Det här är deras Oat Muesli Mask, Banana Cream Mask och Hemp Mousse Mask. Jag tyckte att de här såg bara roliga ut. Jag ville testa lite masker. Så de här tror jag att jag betalade 30, 40, 50 spänn för. Jag kommer inte ihåg. Jättelite i alla fall. Och I love me some mask. Jag älskar ju masker. Jag tycker att det är skitroligt. Too Faced har den här. Den här har jag tittat på i omgångar. Säkert ett år. Och den här var nedsatt med 50% för att de hade väl många i lager. Det här är Born This Way Turn Up The Light i färgen Light. Och det här ska tydligen vara, den är väldigt plomberad. Då har de inte fått ta dem i fred i butiken. Det här ska ju tydligen vara The Dupe of the Dupe Hourglass. Och jag älskar ju Hourglass och den här är så himla fin. Alltså lite bulkig och sådär, du vet så, men alltså den här är så himla fin. Och då är det då typ som ett finishing powder som heter Soft Focus, sen är det ett glow och ett typ lite mer, alltså det är typ en mer glittrig highlighter och en mer så här wet look. Och den här ser så jävla löjligt fin ut. Det här pudret, oj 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 vad mjukt, tror jag kommer bli det perfekta så här finishing powdret för mig. Så I am very excited, en av de sakerna jag är mest taggad på. Och det säger jag väldigt lätt. Den här har jag testat i en video med er redan, så den här har ni hört er prata om. Det här är Patchology's Merry and Bright Glitter Eye Set. Jättetrevliga, har bara testat ett set så jag har inte hunnit testa fler. Får återkomma. Sen då så är det Dior Backstage, deras Glow Face Palette då. Ifrån Dior. Och wow, det här är highlighters som ni inte vet det. Och jag har inte testat några highlighters ifrån Dior, men alltså kolla bara.
Det här är en av de sakerna då som inte fanns i, eller som var i det där paketet som skulle ha kommit, som aldrig kom, sen så har det bråkat. Det är därför den här haulen har tagit så mycket tid också, för jag har bråkat så himla mycket Sephora. Till slut orkade jag inte svara mer, de är ju dumma huvudet. Med det satt så är ju det webbshoppen då. Och det gör mig väldigt ledsen. Alltså den här är så fin, jag är taggad som fan på att använda den här. Den här kommer bli så fin. Jag måste testa den so soon. Kanske imorgon, nu när jag har haulat dem. Jag har två stycken nya lip balms ifrån Fenty Beauty. Om ni hängde med mig i början av hösten, så köpte jag en sån här färg som heter Latte när jag var i Stockholm. Återigen, jag följde restriktionerna helt. Det var inte alls så hög skarpläge. Och jag köpte två stycken nya färger. Jag slänger ur dem i kartongerna direkt, för jag kommer direkt älska de här. Det här är Hint Mint och Pinch Me. Pinch Me köpte Felicia, nej, Fanny som jag var med. Alltså kolla bara, Fanny som jag var med när jag köpte Latte då. Och sedan är det också den som är mer genomskinlig, eller vad man ska säga. Åh, och de här ska ju tydligen då vara tydligen vara, jag har ju använt Latten som satan. Jag vet inte vad den är, jag tror jag tappar bort den lite. Jag måste kolla mina väskor. Men det här är i alla fall färgade läppbalsam, det är ju min grej nu, och de här är så jävla fina! Alltså Latten, när jag köpte dem så inte en enda video, alltså jag svär på, jag ska bara ta en liten wipe om ni undrar vad som prasslar. Alltså jag svär, inte en video på typ 10 videor så såg ni inte den. Jag har använt den så mycket, jag har säkert använt halva den i höst. Löjligt, löjligt fina, så de här ska jag direkt köra på mina läpps. I love them! Från Milk Makeup så har vi då en full size utav bebisen som står här. Det här är alltså Milks Hydra Grip Primer. Och jag har köpt den i full storlek för att den är ju så fruktansvärt fucking bra. Fy fan vad den här är bra. Den är återfuktande, den är verkligen grippande, så den fäster all typ av foundation etc. Så jävla löjlans bra. Och nu har ju de här varit skitdyra då, eftersom jag har fått betala dubbelt för dem. Så you better give me all the love your mama gave you. Allt det där, jag vet, oklart, jag vet inte vad jag pratar om. Och sist men absolut inte minst ifrån Milk Makeup, ifrån Sephora, så har jag köpt Milk Makeups matte bronzer stick. Och jag har återigen den här i en liten, och har avgudat. Jag har köpt ett kit med Milk Makeup förra året på jul. Men nu fan får jag upp den här då. Förra året på jul, och men gud. Och det var då jag fastnade för de här två produkterna. Det här är de två som jag fastnade för mest. Undrar om det här är rätt färg nu, kommer jag på. Ja, men det blir nog bra. Så här ser den i alla fall ut. Matte bronzer, stick bronzer i färgen baked. Så den har jag också köpt i full storlek. Jag kanske ska ploppa in den här igen ifall det... Nej, det behöver jag inte göra. Jag har redan testat den, så det behöver inte vara i sin förpackning till en testa video. I love it! Så himla trevlig. Jag har tyvärr lite saker till, så ni får inte gå riktigt än. Det här är inte Beauty Act grejer, utan jag har bara lagt dem i en Beauty Act påse. Och först och främst så har jag köpt alla Elf från Elfs hemsida. Det var 50% på dem. Bite size palettes, jag ska visa dem. Det här är alltså väldigt små paletter, ni ser ju små de är, som är väldigt väldigt billiga. Och det här är Rose Water. Sedan är det, nu ska vi se, Hot Jalapeno, snorre tänkte jag säga, men det blev inte så bra. Så fin, oj oj oj. Sedan har vi Truffles, som är en mörkare, typ lite kallare. Så fin. Sedan har vi Carnival Candy, och den där blåa. Sedan har vi Acai You, eller Acai You, jag tror att man säger Acai. Så fin, den där blåa. Och den sista har vi Petite Cream and Sugar, som är mer typ så. Den här tänkte jag, om ni ville att jag skulle göra som en, om ni kommer ihåg så har jag gjort det tidigare med typ Beige Cosmetics och så, när jag gör en look med varje palett i en liten serie på en och samma video här på YouTube. Så skulle ni vilja se det, så gör jag gärna det med de här, det är tanken. Om ni inte vill se det, så kommer jag göra typ Instagram tutorials och så med dem. Men de verkar så fina och de har fått så fint betyg. Så jag är jättetaggad på att testa lite Elf. Och de här är ju verkligen så himla söta, förlåt, men de här är ju perfekta för typ alla. Wow, I love them. Jag har ett paket här där det står min adress på, den behöver jag inte visa. Jag hade glömt bort vad det här var. Jag köpte ifrån, nu ska vi se här, jag ska hälla ut dem.
ifrån Pilois, som är ögonskuggsbasen som jag använder. Det vet ni. Ni vet, ni kommer känna igen den om ni inte vet. Det här är alltså, så här ser det ut. Från märket Pilois, som är ett brittiskt märke, så har jag köpt 5 stycken. För att de hade rea där alla deras baser kostade 5 pund styck. Nu är jag kittad för 2 år framåt. Men ärligt talat, jag tänkte behålla 2 till mig själv. Jag tänkte ha 3 stycken i en kommande giveaway faktiskt, som kommer bli riktigt stor och härlig. Jag hoppas att ni ser fram emot den. Men det var därför jag köpte så många. Men 5 pund styck kostar de i alla fall, vilket är sjukt bra. Och jag köpte 5 stycken när det ändå var dags. Jag hade tänkt att testa lite annat från Pilois, men jag tror inte ni är så intresserade. Men ögonskuggsbasen är ju så fantastiskt bra, så jag kunde inte låta bli att köpa några stycken extra liksom. Jag brukar också ha hemma, för att helt plötsligt så skriker en vän rakt ut att åh, jag vill gärna ha en. Och det har också varit tillfällen där jag har sminkat folk och de bara, men gud, jag måste ha en. Jag bara, här får du en, varsågod. Och folk blir så himla glada. Vad har jag mer här idag? Åh! Det sista tror jag från hela min Black Friday haul. Det är det här. Och den här har inte jag doftat på. För att jag har inte haft något doftsinne. Det här är Glossiers parfym. Och det här var bara ett impulsköp. Den här var på 50%. För de hade väldigt bra rea på Black Friday. Och kolla vad fin den är. Och min vän Emma, som ni vet att jag pratat om väldigt mycket, som är väldigt parfymgalen, hon bara, jag ska köpa den nu, det är en perfekt myskparfym. Och jag blev ju givetvis, nu har jag den där söta, ni vet. I början, att jag ska bara låta den sitta lite på min hand. Ni vet, Sol de Janeiro, ja. Oh, mycket mysk. Ganska kryddig, okej. Min doft är inte riktigt tillbaka än, som sagt, så jag kan inte säga exakt vad jag tycker. Men jag har i alla fall köpt den, och jag gillar jättemycket Glossier. Jag planerar att göra en till Glossier-video väldigt, väldigt snart. För ni tyckte att förra var så rolig. Men jag har inte kommit dit än. Den kommer, jag lovar. Men alltså, jag köpte i alla fall den. Jag tror att den får, nej, vet du vad. Jag hatar, varför lägga tillbaka saker i kartongen? Jag kommer inte behöva lägga dem tillbaka i kartongen liksom. Den ska in i min parfymhylla. Åh, ju längre den sitter, desto mer tycker jag om den. Och det var allting. Jag tyckte inte att jag hade köpt någonting för Black Friday. Men jag är ju så jävla hårdare, hörni. Det är ingen ordning på mig. Ingen ordning på mig. Men det är kul. Jag tycker att det är kul. Jag älskar att köpa saker. Det här är mitt jobb. Let's do this. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag la också ut en Black Friday klädhaul på kanalen om ni inte redan har sett den. Så kika in den. Ha det så bra nu, så syns vi igen i min nästa video.